lite rask i korken. Bara. Vad händer? Jag ska byta om, jag är lite stressad. Varför? Vi ska dra snart. Vad är det vi ska dra till? Tävlingen. Vad är det för tävling? Världscup, det är final. Vem kör? Jag och Henrik Harlå. Let's go. Japp. Då snurrar vi dit eller? Du gamla, du fria. Dina händer gröna. SE gang. Det är vi. Vad blir första hoppet? I träningen. Straight där, tror jag. Howdy, partner. Tjena grabbar, idag är vi här. Vi ska tävla, det ska bli skitkul. Så häng med på vloggen. Hello. Vad ska jag göra? Yes sir. Make some fun shit. Ow. Henrik Harlå, Dolo, dropping in for him. Hey. We're on the takeoff. Yes, we are. Yes sir. Hör. Lite kort bara. Med boost. Men jag fick nice jävla barr alltså. Hur blir det? Bara. What? Sick. Hej. Hej hej. Nervös? Lite. Vilken väder? Ja. Vilken dag? Ja. And there's his switch 18. Left 18 there for Oliver Magnussen. That was my trip. Yes sir. Jävla fjärde plats alltså, det suger. Hey. Henriks fanclub. Alla älskar honom här i Amerika. Ja, nu börjar solen gå ner från hus över huskanten där. Det börjar bli sent, festen har startat ute här på plazan. Tävlingen är klar och Oliver fjärde plats. Har du något att säga? Nöjd med min åkning. Tråkigt att komma fyra. Okej, och så har vi Henke här. Det har varit lite, det har hänt lite grejer här idag. Var nice, började bra. Jag och Digge shreddade. Hade fett vibes. Och sen gjorde jag en switch till upp 12 och typ flög bara stort och bara boom. Kände stomparen men bara exploderade i pjäxan. Så hade jag sönder översta spännet. Kom till toppen. Fick byta med coach Nick. Som tur var har vi samma boots. Och sen efter ett år också. Gjorde jag typ samma sak med den här pjäxan så ja, vi fick köra med Gorilla Tape så hårt vi kunde och det fick väl tappa lite motivationen för att sända hela vägen. Men då signar vi ut här från Steamboat. Det var en kanontävling. Så ses vi i nästa video. Peace! Sjukt, jädra sjukt alltså. Dubb 14 och dubb 18, det är inte samma trick. Det är långt ifrån samma sätt. Det kan vara bra för domarna att veta. Är det så här man håller mick eller? Långsamt. 10. Ja.
What a contest! That was insane. Oh, Rick, I have a taco for you. I'm good, thank you. I appreciate it though. Thank you. Ciao. Oh, I see it. Look at you guys. You should go get me a taco.